höger. Där. Oj. Oj, så. God morgon allihopa. Idag är det lördag. Vi har precis varit frissa. Ja. Vi går till samma frissa som vi har varit där några gånger innan. Mm. Och det blir alltid så jävla De nice. Är duktiga, de är billiga. Ja exakt, jättesnabba. De var jättetrevliga. Ja. Sen så var det roliga var att vi hittade dem genom att vi sökte så här English speaking frissa typ. Mm. Det roliga var. Kommer ni så men de är jättesnälla, de försöker liksom ändå få fram det de vill. Och om de inte så här riktigt pratar så tar de ändå papper och sånt. Och de lyssnar ju på er så att man behöver inte göra oroa sig. Recommend. Och de ger också så här tips på hur man stylar och sånt. Ja. Och nu är klockan. Okej, skit om det. 11.34. Nej, 12.34. Och idag ska vi faktiskt göra något kul. Ja, vi ska få baseball. Det var egentligen Vickis, en av Vickis kompisar som fick, eller hon köpte för att vara baseballbiljetter. Men sen så vet du, kunde inte vet gå längre. Vi kan inte baseball, baseball är inte poppis i Sverige. Nej. Jag spelade lite softball när jag bodde i USA ett tag. Så jag kan väl typ lite, men jag vet inte om de är liksom identiska eller om det, jag kan inte. Nej, jag kan verkligen ingenting. Så, men vi gör det för the plot, som man säger. Men sen så är det ju också typ lite en grej i Korea skulle jag säga med baseball, liksom att såhär deadly, det är mer well known. Men sen också att liksom hela inte behöver ställa sig. Exakt. Vi sitter på ett litet café här i Hongdae. Precis bredvid frisören. Vi köpte en liten pannkaka. Nej men det är en sån pannkakstårta, så det är liksom en massa pannkakor staplade med lite grädde däremellan. Och en kaffe till mig och en mojito. Nej. Till dig. Så här med kartongen. Så står jag så här. Oj. Den tog ni om dit. Satt hon kartongen här och så bara. Det blev så här upp och ner. Upp och ner? Ja, hela tiden var fram och tillbaka. Sen så bara så här. Så bara håller hon den där och sen så bara. Och jag bara. Jävla liv. Om det är han till höger och skriker på henne så är det hon bakom. Men det är en lindrig smick eller så är det hennes handbuk. Mitt första intryck är att baseballen inte riktigt för mig. Jag känner att det är för mycket paus. De bara hajar på låg. Ja men det är så jävla långsamt. Alltså allting bara. Okej, där kastar han en gång och sen så bara 5 minuter senare. Och där kastar han en annan gång. Men nu är det i alla fall Stacy här. Så vi har en free concert. Ja men. Men mycket av det här var inte så långt på att smälla för de är passiga och hela grejen. Men också vad vi reagerar på är att så här, man tänker ju att atleter är väldigt så här, atletiska tränare och sånt. Men det är ju fan inte baseballspelare, de är ju, alltså, det är vissa av dem kan ju knappt springa. Nej, man, alltså, man jag blev jättechockad när spelare är lite större och sånt. Ja men då tänkte jag större ja, så här, att vet, man pratar om mycket muskler och så är man isär. Det finns folk som är jättetränare men de är liksom runners. Ja, de är bara såhär styrketränare. Men de han är ju bara. Alltså inget illa upp hur man ens ser ut men jag känner på sport. Men professionell baseballspelare, de får bara vara lite. Sant. Ja. Springandet sker. En sak till, jag fattar att det är stämning och allt och det är så att jag respekterar det. Men jag måste ha stor mun! Nu
nu är det slut. Och det var fan skönt. Det är ju ingen suspens i det. Men sen vet jag inte heller om det kanske är för att man obviously inte hejar på dem, så står man inte där. Ooh. Men de runt omkring har ju inte någon suspens heller. De förlorar ju och de är fortfarande lika glada liksom. Så här. Och nu ska vi bara vänta tills folk går så vi inte hamnar ifrån. Och de är vassan. Jag ska bara gå ner till supermarketen här precis utanför oss. Alltså vädret idag, snälla någon. Oh, jag blev så sugen på jordgubbar med mjölk och lite såhär mango. Så det är vad jag ska hitta nu. Jag kom hem rätt sent igår kväll så jag tog en liten sovmorgon. Klockan lite 10 nu. Jag vet inte om det räknas som sovmorgon, men typ för mig gör det. Jag brukar gå upp klockan 7 typ, så. Och jag mår faktiskt bra. Jag trodde jag skulle vara lite mer hangover idag, men faktiskt mår tipptopp. Jag är jävla sugen på de här jordgubbarna bara. Snälla ha det, snälla. Ja, nu var det ju extremt sorgligt för nu hade de inga jordgubbar. Och mangon de hade var ju typ helt utan. God morgon allihopa. Det sa jag ju innan. Nu står jag och håller på att göra lite pannkakor. De hade ju inte någon. De hade inte några yoghurtbar och mango. Så. Pancakes it is. Och idag, anledningen för att vi filmar idag är för att vi har lite roliga planer. Och det är att det är festival day. Vi ska till hiphop playa, whatever you call it. Såklart, alltså om ni har tittat på våra gamla videos så vet ni ju att varje gång vi har varit på en festival, liksom varje gång, nästan. Jag tror att vi har varit kanske 10 olika festivaler och 8 av dem har det ösregnat på. Alltså det är helt sinnet, och idag ösregnar också. Och när, de gångerna det inte har varit ösregn så har det varit, en gång var det så, här, så var det så varmt att man kunde knappt så andas. Den andra gången så var det inomhus istället. Man bara... Och så var det så fint väder. Men det var ju inomhus, så... Liksom, jag fattar inte. Hur kan det bli så? Så det är ju faktiskt jättesynd. Alltså jättetråkigt. För att det är liksom, det är ett sånt störmoment. För man blir ju så här blöt och kall. Och det, när man står där och är kall blir det inte kul, va? Men ja, vi ska i alla fall dit. Vi ska typ sticka iväg typ i 3 tider idag. Så vi har ändå en lugn morgon. Nu gör jag pannkakor. Så där ser den ut. Det är en sorglig dag idag allihopa. Det bara regnar och regnar och regnar. Nu har vi typ gjort oss i ordning. Vi har käkat frukost ett tag sedan. Och nu är vi inne på vår lunch. Käkat lite ravioli. För att få lite styrka. Och lite kraft så man inte står och svimmar där liksom, man vet ju aldrig. Det bara regnar. Det finns inget hopp om att det ska sluta, verkar det som. Så. Och det är också så svårt vad man ska ha på sig för att, jag menar, jag kommer ju bli blöt ändå. Jag kommer ha en regnpompo men den hjälper ju liksom 20% liksom. Man får bara typ ta någonting som blir minst jobbigt att ha på sig när det är... Mm,
Man vill verkligen se lite för ofta. Mm. Jag tänker spontant en hoodie, men det är så här, det är jobbigt så fort den luvan är blöt liksom. Då kommer den bara ligga där blöt på min skalle liksom. Idag så är det i alla fall Bobby, Loco, och sen så ska Chang måste spela. Vi har aldrig sett Chang innan. Så det ska faktiskt bli riktigt kul. Allihopa. På grund av detta värdet så är nu festivalen inställd. Vi såg precis att de hade lagt upp en post på Instagram att det är cancelled för att det ska regna, och det regnar jättemycket och det blåser mycket och det är risk för åska senast. Så de bara ställer in festivalen. Allt jag gjort idag har varit för att jag steg upp för att liksom ta min frukost. Jag skulle vara stadig. Jag reglerar ner det för att köpa min frukost. Jag har editat som min helvete snabbt och hårt för att den ska komma igång och den ska vara ute nu idag. Man har tryckt i sig en liten skitskål av tortellini. Vi liksom rebookt våran klipptid för att ha den igår och inte liksom någon dag innan, för att duschdagen skulle gå ihop med idag. Ja, så nu vet jag fan, ja, så det är väl bara att gå och lägga sig igen. Got a lot of heat. Jag har liksom övat massa låtar i morse. Ja, ja. Så kan det gå allihopa, vi får se vad vi gör sen. Men vi ses i alla fall. Om inte vi ses idag så ses vi en annan dag. Nu börjar det. Okej allihopa, man ser inga puss. Klockan är 04:23 och det är söndag morgon. Och varför är vi uppe nu, frågar ni? Då säger vi Eurovision Song Contest. Så här seriösa tar vi detta. Nej, men det är ändå lite tradition att se, alltså förlåt ni ser inte att tala, men det är liksom lite tradition att se Eurovision Song Contest. Så vi fick uppoffra oss. Och gå upp nu helt enkelt. Sen hur länge till vi vaknar, det vet jag inte.